Ja, det var den här rackaren, ja. Det blir 15 000 då. 15 000? Ni skulle bara fylla på oljan? Ja, vi trodde det, men sen så såg vi att förgasarpump och fånen har rossat sönder totalt. Så att för att komma åt och byta ut den så var vi tvungna att slå in motorhuven och sätta in ett fördelspaket. Oj. Precis, oj. Kostar pengar det. Det blir 20 000. 20 000? Du sa 15 000? Ja, medan du och jag står och snackar här, va? Då var Jocke där borta tvungen att byta ut en tvåskivliga vankel mot en sjutändstiftare. Det blir 25 000 då. 25 000? Ja, medan du och jag står här och du blinkar till lite grann, då var jag inne i din bil och installerade AC. Och sen var det en liten fläktrem som jag spände till. Den klarar du inte utan, det kan jag säga. Va? Ja, det blir 30 000 då.